Lennart Johansson, 55 år, färdmekaniker, tekniskt ansvarig. Och löjtnanten Anders Leo Pålsson som är lastmästare. Startsträcka och en brant sväng utåt. Maxbelastning under det här uppvisningspasset är 2,5G. Och fartområdet är ungefär 200-500 km i timmen. En syster eller bror till Gustav 843, nämligen 841. Det är Europas äldsta Hercules, kom hit 1965. Flygplanet beställdes av amerikanska flygvapnet under Koreakriget i början på 50-talet. Man hade stort behov av taktisk flygtransport. Flygplanet blev inte klart från 55. Men man upptäckte nyttan med det här flygplanet och det kom att beställas i stora serier. Det har tillverkats i minst 2000 exemplar. Amerikanska flygvapnet brukar säga att man har 1000 plus. Så man vet inte riktigt hur många de är, men mer än 1000. Och titta nu på Bosse Andersson upp i den här gungan. Nästan över, nästan. Det såg ut som början till en roll nästan där uppe. Jag har frågat Bosse om han tror att man kan rolla med en Hercules. Det säger han att det borde man kunna göra faktiskt, även om han inte har försökt på allvar. Och när han kommer in här så ser vi att utemotorerna är fel. Man flyger på de två. Det går fantastiska historier om det här. Hercules-flygplanet finns i mer än 70 länder. Ett exemplar. Nödlandade i Antarktis, det tillhörde US Coast Guard. Det försvann genom isen, man hittade det ett antal år senare lokaliserade. Det var i stort sett bara fenan som stack upp. Och man vände loss det, spettade upp flygplanet ur isen, fyllde på bränsle, uranolja och liknande. Fick igång det och flög det hem till den Andrew Austin is not feeling well. Andrew Austin is not feeling well. Member of Touchdown, please come to Information Center. Med den här uppvisningen så har Bosse Andersson och hans föregångare Anders Wahlström väckt alltså internationellt uppseende. Med tanke på hur många Hercules-piloter det finns i världen så är det imponerande. När flygplanen passerar nu så titta in vad som händer bakom. Ställ ut rampen nere. Där står lastmästaren. Kika gärna tillbaka så blir han glad om han ser att det gäller sig. Meddelande till Fenrik Tobias Nordholm. Tobias Nordholm ska gå till info. Svenska Hercules-flygplanen är samtliga sällan hemma. De används för internationella uppgifter i hela världen. Man har flugit i Sarajevo.
man har luftvärnseld med värmesökande robotar ifrån marken, så har de försetts med vad man kallar för VMS-utrustning, Sarajevo-landning. Man kommer in över ett tänkt berg ner mot landningsbanan. Kommer Bruce Andersson göra en kort landning. Här hälsar man med den svenska flaggan, en hälsning till 50-årsjubilerande skånska flygflottiljen och till publiken förstås.